Du kan ädlig ful nu. Se du här. Det kallar jag fult. Leve kungen! Länge leve kungen! Smaklig måltid! Vart ska du gå, Puckelrygg? Hur roliga jag just börjar! Låt mig stoppa den här misshandeln. Om en stund, kapten. Här ska läras en läxan. Var inte rädd. Förlåt mig. Det här borde inte ha hänt. Du, zigenarflicka, gå ner genast. Jag är höghet. Jag ska bara befria den här stackaren. Jag förbjuder det. Hur vågar du trotsa mig? Ni misshandlar den här pojken precis som ni misshandlar mitt folk. Ni talar om rättvisa, men ni är grym mot dem som bäst behöver er hjälp. Tystnad! Rättvisa! Tro mitt ord, zigenare. Det här ska du få betala dyrt. Det verkar som vi har krönt fel kung. Den enda tok jag kan se är du!